Hallå gamers, du är välkomna med mig Smutsen, där vi spelar Jurassic World Evolution. Vet, det finns DLC till det här spelet. Jag har inte brytt mig om det, jag är originalspelet vi kör här. Där man tillverkar dinosaurier. Precis ungefär som tomtens verkstad, men inte riktigt ändå. Utan här ser vi till att vi forskar fram massa DNA-skit. Vi ser till att det bildas en DNA-gen och sen ser man till att det blir en dinosaurie. Och sen ser man till att de inte äter besökarna. Jag tror jag fick, när jag kom hit till Takano, när nästan ni ser det, femstjärnig, här har vi inte lika bra, inte där heller, är att jag förstår lite hur spelet funkar. Jag fick tjäna typ nästan 1 miljon i timmen där till slut, ni ser jag, det bara tickar på pengar hela tiden. Spelet pågår i bakgrunden. Vi ska hoppa till Isla Bena. Vi börjar med en ny, om man säger så. Så ska vi ju bara liksom kort och gott liksom komma vidare i spelet. Och vi börjar med 6 miljoner såg vi. Det är ju inte himla mycket 6 miljoner. Det är inte mycket när vissa byggnader kostar typ 2 miljoner. Nu öppnar jag en Fanta Fruit Punch. Fanta Fruit Punch. Jag gör inte reklam för det eller någonting. Nothing about this island feels right. And my instincts are usually pretty accurate when it comes to issues regarding the dinosaurs. So much of what happens on the islands is a secret. By necessity, yes, but this just feels like something else. Too cramped, too isolated. It's as if somebody is gathering up all the materials for a disaster. Tread carefully. Tread carefully. Bygger upp lite spänning här, mitt i allt. Okej, spännande. I'm not sure what they were up to on this island, but it certainly doesn't scream tourist attraction to me. You're gonna have your work cut out for you here. Restricted building space and high power upkeep will see to that. I'd recommend investing in some big-ticket dinosaurs, but they don't come without complications of their own. You can't confine nature this way, because nature adapts. Okay. It searches for weaknesses. It finds them and exploits them. Not sometimes, all times. This island is worlds away from Hammond's dinosaur paradise. And if things go wrong here, worlds away is the best place to be. Okay. Här, om vi ska planera lite här. Här har vi ju ett inhäng. Det finns, man kan ju inte pausa det här spelet, det är det mest jobbiga. Här har vi ett inhäng med tittartorn. Så här ska vi ha någon form av dinosaurie. Vi får plats med ett eller två häng till, beroende på hur stora vi väljer att göra dem. Känns som att vi borde kanske ha en tåg, monorail. Om vi tar bara en, se att okej. Okay. Vi skulle bara kunna blockera av den här också. Så har vi en där och sen ser vi ut som att vi potentiellt har kanske två här. Så då, här skulle vi kunna ha en inhägnad med besökare då. Men om vi har guests här. Vi ska se monorail. Ska ju då gå hela vägen runt upp hit någonstans. Kanske ska ha en. Det är inte så jättemycket plats som de pratade om. Vi kollar, vi tar bara en byggnad här. Kolla hur... Här har vi också en så här liknande inhägnad där vi kan göra en inhägnad och sen bara drar vi rakt över så att vi har besökare här. Eller dinosaurier i det här hänget. Det känns trångt. För det går inte uppåt åt någonting åt det hållet. Här är det trångt där. Och sen var vi här nere. Du, det var inte mycket utrymme här och försöka få på en ordentlig ö. Vi ska gå till Fossil sen. Men vad kostar en sån här guess? Vad kostar en monorailstation? 200 000. För jag tänker ju att även om vi inte använder den just nu så kan vi ju placera ut den så har vi reserverat utrymme åt den. Nej. Varför tryckte jag där? Sen ska vara nästa hållplats. Kör vi typ... Här blir en bra hållplats tror jag. Då svänger det ju runt. Svänger runt där. Och sen ska de åka ner hela den här långa vägen. Hit då.
där någonting. Bara placera ut. Det viktigaste är att få ut dinosaurier så att besökare kommer. Så vi börjar med att bara bestämma. Ska vi ha tre arter i den här? Så Hatching Bay, Incubate Dinosaur. Innan vi gör någonting så ska vi självklart ha och uppgradering. Empty Grade Slot. Jag tror vi ska ha en Hatcher Capacity. Bara liksom. Success Rate. Track Incomplete har jag. Vi kör två, så den andra är speed behöver vi inte. Så nu har vi uppgraderat den i alla fall. Så nu ska vi köra incubate. Så vi pumpar ut. Jag tänker. Path not connected. Det är helt okej. Vi ska ta hand om det. Här. Vi ska ta struts. Triceratops. De här försöker vi hålla ihop. De som har långa svansar. Eller halsar. Så vi tar. Incubate. Ut med tre stycken bara så här, incubate. Och sen tar vi även nästa incubate. Och ni ser ut som vi skulle behöva ha en enclosure feeding. Yes. Jag tänker på fyra. Sen ska vi in här. Vi har lärt mig inte att sådär. 20 minut blir bra. Du ser, de går jättefort. Vi ska släppa ut de här strutsarna. 20. Vart är de? Där. Strunt. Ja, vi sätter in allting på 20 först. En sak i taget. Det är lite mycket i början att göra när man börjar på nya. Så att man får ordning på. Att jag tror inte vi behöver byta som 8:e minuter. Det kanske vi behöver göra när det väl är många djur att tugga här inne. Nu ska vi få ut release. Ta bort. Release. Nu har vi nästan blåst 2 miljoner bara här. Ladies and gentlemen. Vad kostar en sån här monorail då? Track. Vilken var det? Outside buildable area. Jag är inte riktigt nöjd med jag som troligtvis inte förstår hur man. Ligger vi längst med, ska vi bara ut. Då har vi en hållplats klar. Där någonting. Okej, okay, schysst. Då har vi fått i ordning det. Lambert here with a new contract. Assist any dinosaur to decline. Jag vill inte ha en jävla combat. Just det, vi kan ju plocka på. Vi ska ju plocka på contracts. New contract, request new contract. Vi brukar köra entertainment först. Now this contract could really help us both out. Sen ska vi se electricity och sen. When you think of power, think of me. Cabot Finch, reliable, dependable, and not at all full of himself. Though he should be. Där tar vi. Nej. Nice. Vi fick in fossiler, nu ska vi liksom börja få extract in A, sälj stenen, extract, 40 000, ja, nu såg jag inte sista, nu ska vi bara försöka få ut igång allt dinosaurieproduktion. Då hade vi mer 0%are.
foka in så att vi kan liksom tillverka mer spännande saker. Expedition Fossil, small power. Då kan vi ju medans vi är här se till att vi får en improved output. Eftersom vi ska bygga mer. Så. Två dinosaurier ute. Just det, det var ju massa disasters, masters som ska bli här också. Incubate. Då kör vi ut Triceraptor. Oh shit, det är ju... Ni får vara två bara. Vad ska jag inkubata sista? Vi skulle ha den där. Jag tänker på 3-4 arter. What? Ah, de sover. Jag tror det var några andra typ fåglar eller lik från tidigare. Men nej, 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 nej. Varför har vi ingen... Är du... Oh, come on. Jag var ju helt hundra på att du var i zonen här. Okej, okay. Förlåt. Power, då tar vi en... Väg! Trög. Okej, där hade vi visst ingen power. Fråga, vi behöver nog bara ha en liten här, tror jag. Så, nice! När den är färdigbyggd, då ska vi börja titta ut på andra sådana här souvenirgrejer och sånt. Än så länge så kommer ju alla vilja dra sig hitåt, misstänker jag, eftersom det är typ det enda vi har. Hotell ska vi självklart försöka ha utrymme till här, men den kostar ju 750 000, så det är lite saftigt att börja med det. Fossils, we got fossils. Så har vi food. Va? Hammond's Creation Lab. Release dinosaur. Ja, ta bort. Jag hoppas att vi kan ju kolla på hur välmående de här strutsarna är då. Allting är perfekt. Kan vi kolla in Triceratops då? Social, du får en till. I övrigt så var de nöjda. Bra. Se, två besök. Ska vi dunka ut en? Då har vi den byggd. Det känns ju som att här skulle vi vilja ha en dinosaurie. Sätter den där lite lurigt. Då ska vi ha en... Ja, nu, jag trycker alltid på stor... Ah, den kanske ingår. Bra! Bag paths. Och sen ska vi ta en... Nej, vi tar en narrow path. Där någonting. Så tänker jag kanske vi har någon shop eller något sånt här. Får se kort och gott. Är du färd? Ready? Bra. Incubate. Ja, incubate där. Vi ska ha en till sån i alla fall. Bra. Och sen ska vi releasa dig. Bugget. Då har vi fått ut en del dinosaurier. Han är en stor dricker vatten. Härligt. Vi ska kolla in vad den betyder. Du ser det. Jag känner bara att det flyter på så bra här. Dinosaurier. Genom 0. Trevligt. 40 000. Den är fortfarande färdig. Jag gillar sånt. Har vi något mer guld? Vi hade en där. Där var köttätande och...
fortsätter med det. 75 000, om vi bara får en 40 000 varje gång så är jag väldigt extremt nöjd. Jag sysslar inte med någon forskning nu. 10 över bara. Det känns som att vi kanske behöver bygga till en elstation på en gång. Jag tänker det är sånt här som är jobbigt om vi får brist på det. Undrar när vi får bygg. Vi får inte plats med den här uppe någonstans. Så skulle vi behöva flytta runt i sånt fall tror jag. Och så mycket pengar har vi inte ännu. Där uppe känns det dumt. Här nere, vi kanske ska ha bygga Ranger medan vi har... Så, nu ska vi se. Vi behöver ju ha Operation. Vi har ingen Ranger Station och ACU Center. Det här blir bra. Yes. Is good, but it can always be maintain better. A total guest counter. Okej, självklart. Accept. When our numbers go up, everything gets better. Easier. Except the plumbing. I can get a little, you know. Look, just get the attendance numbers up. Plumbing. Kolla, nice, kolla vad nice, det här blev ju skitbra. Just, vi har ju två teams, dumma. Varför skickar vi inte ut båda teamsen för? Skickar ut där? Varför inte? Okej, vi har bara 264 gäster. Den är för... Oh, kom där. Så, då har vi tre dinosaurier. Var ska vi hitta den där... Vart tog han vägen då? Där är den. Social, det bättre vi på nu. Nu får du din polare här. Lyngt, sen övrigt är de ganska glada. Bra. Ska vi dunka ut en fjärde dinosaurieart här. Då har vi tagit tre växtätare där. Det känns som... Kan man inte ett info? Har jag aldrig haft en sån där? Då dunkar vi ut en sån. Incubate Dinosaur. Ni får vara tre stycken och hoppas ni gillar det. 600 000. Och nu har vi bara fyra. Ja. Pengarna bara blåses på. Vad kan vi göra för 400 000? Vi har ju en fast food här. Vi dunkar upp den till 5 och hoppas på att ni vill ha det. Bra. Jag har ingen val. Snart får vi in lite pengar på ena. Power outage. Nice. Parken börjar... Ser du, det börjar bli bättre. Vi byggde Rangers. Alla är nöjda och glada här. Bra. Har vi fossiler? Ja, den kom nu. Det är inte så dyrt. Jag tänker på... Vilken väg det är dit? Bara utforska den. Se om det finns någon dyrbarhet. Inget strömbrott avbrott nu här, då blir jag piss. Hej då helikopter. Ja, vi har till forska till. Absolut power. The division is all about bright lights and now thanks to you we reliably have them. Thank you sir. Vi ska in 103 såna här smurfar till. Har vi någonting för nöje så här? Gift shop. Okej, vi tar clothes shop då. Precis. Så.
Kan vi kolla lite snabbt vad vi island raiding här? Då ser vi poor variety. Jag vet att de vill ha köttätare. Det brukar vara det. Och det ska vi kolla vad ett inhäng kostar här då. Vad kostar det att bygga? Det känns... Jag tänker på de här velociraptors vi har haft. De har rymt ganska friskt varje gång. Power outage! Precis när jag är färdig. Rangers team! Så! Add task! Bra. Fixa! Enclosement. Och den kostar 150 000. Det är 150 för den. Då är vi nere på 200 papp. En feeding station. 200 000, 250, det är 400. Okej, vi börjar. Vi ska inkubata den, självklart. Inkubata den. Nästan fullt, så är det bra. Kan vi börja sälja dem sen. Du och sen dig. Bra! Dig tjänar vi 80 000 på. Thank you, Lord. 100 000. 40. 200 000. What? No power! Ah, den försvann. Ska vi släppa lös de här då? Ja. Vi ska kolla in vad... Ja, om de trivs. Så var det. Om de trivs, det ska vi kolla in på. Okay, social. A Centaurosaurus, a herbivore from China. Okej. Okay. Inte så jättemycket popularitet. Frågan är om de behöver vara fyra. Det kommer ju ut två till här. Och du har nästan en art som ser likadan ut här, så jag står och tittar på det här. Ankylosaurus och Proposaurus. Ah, kanske räcker med tre, eller? Use the Rangers team camera to take photograph dinosaur eating a carcass. Decline. Orkar inte hålla på och åka. Åh, kolla! Oh shit, vad vi fick pengar. Kanske vi ska försöka bygga en inhägnad här då. Heavy steel fence. Och där har vi concrete. Okej, okay, jag tror vi ska köra Operational Science Research Center. Kan vi få in ett research center här någonstans? Jag tror inte det. Attans, jag skulle vilja ha ett center här. Ja, vi får väl ta det ovanför backen då. Maintain guest count, 400. Har jag 400 gäster nu? Sådär någonting. Bra. Då är vi nöjda. Varför jag väljer att ta research är för att jag ville researcha fram den här typen av mur. Jag tänker den här muren måste kännas mycket bättre mot, vad heter de? Köttätande. Och velociraptors och sånt där. Eller hur? Så därför vill jag bygga den. För att se om jag kan få researcha fram något sånt. Three continuous minutes. 434. Så det går bra. Unique species target. 8.
Ska en dinosaur, hög dinosaur rating. Ni gillar det här. Restroom rating, så en toalett och dinosaur visibility. New research unlocked. Ja, vi går väl och kollar då. Hoppas att vi kan researcha någonting. Då håller vi tummarna här. Genetic. Det är där enclosement. Unlock condition not met. Vänta. Det är belönt. You close the deal on that attendance contract. Great work all around. Jag tror att det är belöningen för det här. Isla Payne's entertainment division is on top because of you. Those kind of results get noticed and rewarded. Nice job. Ooh. Research complete. Bar. Mission. The star attraction. Wetlands. Okej. Okay. Nu hade vi inga. Request new contract. Hello. New contract time. Woohoo! Woohoo! Awesome. Dinosaur rating till 1.5. Och det är liksom lite det vi är ute efter att se till. Food? Yes. New! The bar is new. The bar is fun. Yes, vi fick den på en gång bara. Dan, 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 dan. Concrete wall. Electrified. Okej, okay, ska vi se till att... Jag har nästan en mille här. Nu är det bra. Du bara... Det här är väl tillräckligt bra, eller hur? Ja, det får... Gillar inte sig den här springan. Men vi ska fixa någon gate här någonstans också. Eller, först så tar vi det viktigaste. Och det är att folk ska kunna se de här dinosaurierna. Och sen ska vi ha en gate. At gates. Bra. Och den behöver ha en liten smaller power station. Kruxet här är ju egentligen att jag skulle behöva ha en professor. Jag vill inte släppa ut... Då måste mitt ranger team vara redo här om vi ska släppa ut en dinosaurie här. Så att... Jag kommer nog... Nu blev det här inhänget ganska lite. Vi kommer nog ta ett... Paf också. En till dinosaurie häng här innan vi gör det här. För att jag måste ju få ut en till sån här lab. Creation lab. Och det bästa är att ta ett större omhäng här, men jag... Och sen innan vi fyller det med någonting så kör vi till att köra ut massa köttätare. Eller hur? Det är trångt här. Det är svårt med... kapaciteten här. Men vi börjar bara med en till enclosement. Jag tror vi kör fortfarande en sån här. Här har vi. Vi kör en... Bara... Too expensive! No! Okej, då får vi vänta lite. Kolla, vi har hållit på 30 minuter snart. Protecting our guests is of course our first priority.
But our second priority is continuing to improve our security profile. And this new contract could help us do that. So it's important that you consider it. No, vi har inga fossiler. Oh, vänta, vi har 60 000. Vi har 17 000. Okej, okay, pengar går dåligt nu. Här är som där. Vi kan kolla lite, vad hade vi för research här innan vi droppar iväg? Vi kollar building upgrades och ser vi här att vi kan göra mer för mitt ACU unit som är mitt användare som jag behöver bygga innan vi tar fram någonting. Rangers också kan panga mer. Vi har ingenting för power station för stunden. Och creation lab har vi inte heller någonting. Expeditions. Isla Muerta, okej. Okay. Medical treatment, så är det mer sjukdomar vi behöver forska fram. Botel, det var någon tics, lite mer genetiskt. Okej, okay, intressant. Ingenting fossil här. Okej. Okay. Och sen har vi byggnader i övrigt. En restaurang. Om fossil zone saknas. Visitor, science center, innovation center. Innovation center, nej. Kommer sent då. Power då. Large power station. Ah, Isla Ben. Oh, Isla Muerta. Kanske vi ska köra så att vi får bättre power där. Research teams. Bra, okej. Okay. Vi rundar av det här avsnittet, säger jag bara. Tack för att ni tittar på mig, Smutsen. Och så syns... Där uppe så får jag backa ut. Så syns vi kommande avsnitt. Forskningsteamet ska se till att vi får in någonting. Vi ska ha upp 1,5 stjärna stars. Vi ska bygga upp så att vi får igång hans här. Mission, the star attraction om man säger så. Det är den vi ska låsa upp. Och sen kanske wetlands. Det kan ju även vara så att jag pausar den här ön. För att spela och låsa upp mer saker på de andra. Kanske. Vi får se. Nu fick vi fram fossiler. I knew you'd be able to finish that contract. And my belief in you has been rewarded. Nu har vi 200 000 här. Thanks. Skicka iväg dem sådär. Två. Hade vi... Nej, vi har väl bara två digtims, eller hur? Ja, den är låst. Den är låst. Vi kan ha tre, men vi har bara två. 150 000. Okej, okay, så vi har lite att stå i här kan man ju kort och gott säga. Men det får vi ta i nästa avsnitt. Tack för att ni sitter på mig, Smutsen. Nu signar jag ut. Grymt, härligt. Kommentera, subscribe och allt sånt där. Likea videon. Game on!